Kalle ligger som vanligt uppe i trädet och morfar läser som vanligt i tidningen. Djuraffär gör konkurs, läser han. Alla djuren blir hemlösa. Konkurs, tänker Kalle. Det betyder att pengarna är slut så att affären måste stänga. De kan få bo hos mig, tänker Kalle. Om jag gör en stor bur runt trädet så går det bra. Sen bor de där allihop i buren. Kanariefåglarna och papegojorna och aporna.